Hörni, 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 för fan. Ha det lugnt, det är lektion här inne. Svennen gör ju själv ett oklandrigt jobb som vaktmästare. Och för fan, det gör jag. Pappa. Kasta inte boll i korridoren, vet ni för fan. Där är mitt kungarike. Och här är det viktigaste, det är själva hjärtat i hela skolsystemet. Det är nycklarna. Och hit in, hit kommer ingen utan att jag säger får eller inte får. Det rör sig om en kvart, 20 minuter. På ja, men börjar vi rucka på systemet? Sen är det total anarki, det blir ju Afrika här för fan. Rinkeby torr. Man känner ju att man får ju ligga i för att upprätthålla någon slags respekt för yrket. Du kan bossa med dina lärartyper när jag svarar till Pajan. Det är ju utlagt på entreprenad nu. Så jag är ju anställd av Pajans flytt och städ. Chefen är Pajan Ismail. Och Pajan, han är i Turkiet nu. Han lyfter 35 papp i månaden, jävlas. Men det är ju så. De kommer hit och... Invandrarna? Entreprenörerna. Du vet att de flesta brott begås av entreprenörer? Det känner jag inte till. Ekobrott.